Ja, vi ska prata barnböcker och det som är spännande här är att det är två författare som växlar mellan vuxenromaner och barnböcker och det är Susanna Alakoski och Katarina Mazetti. Välkomna hit. Tack. Men nu är det i första hand barnböcker vi ska prata om och då, vi kan ju börja med din Susanna för att det är den tredje i en serie för barn i vilken ålder ungefär? 6 till 11, 12 ungefär tror jag det funkar. Mm. Och det är en, den heter Dagens skräckis. Yes. Ja. Berätta. Ja, de, men jag tror att jag har skrivit Sveriges första bokserie där huvudpersonerna Tia och Peggy är allergiska. De är inte bara allergiska, ja, de är superallergiska. Mm. Du hämtade det från dina egna barn och såg att det inte fanns några sådana böcker. Precis. Mm. Jag längtade efter att hitta läsa den typen av böcker som problematiserade livet när man är allergisk och sådär. Men det fanns bara sådana, hej jag heter Jenny och jag har en astmaskin och jag är ganska pigg ändå. Och det var så trist, det var så dokumentärt och jag ville göra allergin till en bisak och inte till en huvudsak. Och sen så hamnar de då i massa äventyr, de här flickorna, där allergin spelar en mindre roll så att säga. Men det är ändå kul att de tål ingenting. De tål inte laktos, inte nötter, inte päls och ingenting. Det enda de tål är såna här giftiga E-ämnen som finns i godis. Okej, det tål de. Ja, det tål de mycket. Och de ska ju på sån här fjälltur och då är det ju så himla viktigt att man har något kul och gott ja, med sig. Ja, och det har de inte. De ska ju gå i fjällen i den här. De går mellan Nikkaluokta och Kebnekaise. Och de fattar ju inte varför de ska fjällvandra. Vad är det som är så himla kul? Vad ska det? Man bara går och så kommer man till en stuga så ska man sova över. Och sen ska man gå igen, så tänker de. Och så raggsockar och mössor och kläder. Och fast det är sommar så ska man ha med sig sådana skitkläder. Men så kommer de till de här stugorna och där finns det stugvärdar. Och stugvärdarna har varit med om äventyr och de berättar om den försvunna tysken och ett par som har gått ner sig på glaciären och ett gäng ungdomar som omkommer i en olycka i de kan inte gräva en bivack. Det kommer bli en snöstorm så det handlar mycket om ett äventyr som man kan råka ut för på riktigt. De kommer också från Skåne. De kommer från Skåne och så de reser till Norrland. Det är en helt annan exotisk värld för dem. Mycket det är också fördomar. Norrlänningen är inte den torr och tråkig och kör skoter och svär och snusar och sova, så att de brottas med. Hur mycket har du varit uppe i fjällen och vandrat? Jag har gått exakt den leden. Och jag har researchat hela boken. Med dina barn? Nej, faktiskt inte. Jag hade med några av mina barn, men de var inte den där åldern. Inte. Nej, för det är så att om man inte provar så vet man inte vad det är. Det låter inte så kul att konka runt på packning. Nej, men jag har stått där och känt in nätterna och stjärnorna och sånt där. Det har jag gjort. Och det här är som sagt tredjedelen. Och de är ju roliga för de är kära och det finns en allvarlig historia också. Mm. För det handlar om döden. Det gör absolut. När man förlorar den viktigaste i livet. Mm, mamma. Mamma. Mm. Tias mamma har dött i en motorcykelolycka. Och det är ju inte så extraordinärt. Jag menar, det är trafikolyckor och föräldrar dör och så. Och jag tycker att det är viktigt att det ska få finnas också. Inte som en huvudsak utan som en bisak. Mm. Utan att Peggy, hennes kompis och hennes pappa, hon bor ensam med sin mamma för att hennes pappa har dratt med någon annan och skaffat en ny familj. Också sånt som händer i barns liv. Mm. Och, så att jag slår ett slag för den lilla familjen här. Är man två personer är man också en familj. Mm. Tia bor ensam med sin pappa och Peggy med sin mamma. Och den handlar om döden och Harry då, som förekommer också i alla böckerna. Hans mamma har cancer och är på väg att dö. Mm. Och de här barnen umgås med döden och frånvaron av föräldrar och så på olika sätt. Mm. Ja, men de har rätt spännande, kul ändå. För barn är ju bra på att ta stora frågor mitt i vardagen på något sätt. De får ju vara med där på ett annat sätt. Katarina, blir du sugen? På vad då? På att läsa. Ja, absolut. Jag ska slita med mig om det hem och läsa. För du gör ju precis som Susanna, du växlar ännu fler genrer får man säga. Det finns knappt några som du inte har provat. Jag har inte skrivit någon lärobok i fysiken nu, det är bland det enda. Nej. Men det hade vi en annan gäst här, Christer Fuglesang, som hon gör kvantfysik. Ja. Men din bok, den är för något äldre.
Eller? Något äldre. Jag vet att de använder den i skolorna för högläsning från 7-8 år och upp till 12-13. Man kan väl säga att det kallas kapitelböcker, för det är så roligt när man är liten och får gå från de här bara bilder till kapitelböcker. Ja. Det är stort. Och det är ju båda de här böckerna, Monster och mörker. Mm. Det är fjärde delen i en serie som handlar om... Alltså, jag måste erkänna att jag blev ombedd att skriva för den här åldern om ett franskt förlag som tyckte att de hade för lite av det i Frankrike. Och mina böcker går bra i Frankrike och sådär. Så att då började jag tänka, vad läste jag själv i den åldern? Mm. Och det första man tänker är då Enid Blyton, 5 böcker. Ja, och du och jag sa att då tänkte man på mat, för det var det enda de handlade om. Eller vad som man minns. Men alltså, jag tänkte efter, vad handlar de om? Och jag kommer inte ihåg en enda intrig, ingenting. Va? Men däremot kommer jag ihåg de fyra ungarna. De var rätt så, de var så skurna i trä, liksom, verkligen tydliga karaktärer. Och det var så listigt, det är just förebilder. En lilla flicka som ville bli som mamma, en som ville bli pojke och så vidare. Va? Mm. Och jag tänkte, jag tar det här som en handske och vänder ut och in. Mm. Och samma koncept, för att jag vill gärna skriva för att ge barn idag något roligt också. Jag tänkte skriva feel good för barn. Va? För det finns mycket böcker om svåra problem och som är viktiga och sådär. Men jag tänkte skriva feel good. Ja, då tänkte jag, ja, det ska bli fyra barn som tycker om varann. Kusiner. Och det är mycket därför att jag tror att om man är barn så vill man läsa om barn som tycker om varandra. Ju ensammare man är som barn, och jag är enda barnet, ju mer tycker man om att läsa om en grupp ungar som gillar varandra. Gå in och är i en nära fantasivärld där, ja, precis. Där det känns bra. Mm. Och det är just, jag fick just ett mejl igår från en flicka som heter Märta, 11 år, som skrev just att det är som jag lever i en egen värld. Vad skulle jag göra utan dig och dem? Jag är din största fan. Jag har en kompis som säger att han är din största fan, men det är jag som är det, så det är så. Det är härligt att få känna. Det är jättekul. Enid Blyton brukar säga att hon bryr sig inte om kritik från någon som var äldre än 11 år, så att jag förstår det. Men det var en grej då, va? Och det var ju lätt att hitta en grupp på 4 stycken. Och så funderade jag lite på den där flickan George i 5 böckerna som vill vara pojke. Skulle jag våga ha en pojke som vill vara flicka? Och det hade jag tänkt jag skulle ha, men jag fegade ju det sista ögonblicket, så jag är inte alls tydlig på den punkten. Men det är naturligtvis lika vanligt. Mm. Men sen så vill jag, det enda jag kommer ihåg, precis som vi sa, det var maten. Mm. Och därför låter jag en av ungarna vara, han vill bli tv-kock när han är stor, en fransman. Och han... Han lagar fantastiska rätter åt dem, fast det är inte konstiga. Va? Det är små enkla saker som croque monsieur och tarte flambé och sånt där. Så att det blir mycket mat. Och det är väldigt många, jag får mycket brev från skolungar som har hört som har provat sen att laga. Nej, det tror jag inte de har gjort. Men de har suttit och dräglat över böckerna. Ja, de är hungriga. Ja, men den är härlig. Men du har också, för att tala om hur många genrer som du rör dig mellan, skrivit noveller för till och frånskilda. Ja, jag blev lite förvånad över att folk frågade, vad menas med tillskilda? Men det är inte så det är tänkt, utan det handlar om att i nästan alla skilsmässor så går det lite till och från. Ska vi säga, nu är det inte en barnbok, utan det här är vuxen. Nej, det är en vuxenbok. Mm. Och det är inte speciellt en bok för kvinnor heller. Som jag har ansträngt mig att försöka se det ur flera perspektiv. Mm. Men det finns ju hälften av alla som gifter sig i Sverige skiljer sig. Och det finns ju så mycket vinklar att se det här ur. Va? Mm. Ibland roliga, ibland bara tragiska och så. Du är själv skild? Två gånger. Två gånger. Att jag betraktar mig som relationsexpert. För två av novellerna har du, vet jag att du har sagt att där finns det lite grann av de känslor som du gick igenom själv. Ja, men det finns inga exakta detaljer. Nej. Direkt ur... Tvärtom, dina ex blir... Du skriver där att ja, jag tänkte inte så mycket på dem överhuvudtaget. Men de finns med nämnda som... boken är tillägnad dem, eller hur? Ja. Nej, det tror jag inte. Att bara tacka lite i största allmänhet. Men jag kunde lika gärna tacka mina vänner som har berättat och sådär. Mm. Som många har. Och det finns väldigt mycket som folk kommer känna igen. För 50% av oss är ju skilda eller kommer att skilja Vilka oss. Känslor tror man mest kommer känna igen sig? En av de här texterna hade jag med i ett radioprogram. Och jag fick hur mycket respons som helst på det. Och det var den här känslan av frånvaro. Man har dem, och så har man dem inte längre. Sin partner?
Ja, en partner, ett barn, en förälder som dör. Det är samma känslor egentligen. Och lika starka. Även om skilsmässan är rätt så kan man sakna just den där tiden när han alltid brukade komma och sätta sina leriga skor där till exempel. Eller att det är mörkt i fönstret där det brukade lysa och sådär. Mm. Den känslan tror jag många kommer att känna igen. För det finns ju alltså, både vår tids största skräck som det ser ut också bland unga människor, unga vuxna, är ju separation. Ja. Och döden. På något sätt är det de här två stora existentiella frågorna. Ja, det är och ändå det är det så många som är både skilsmässobarn och dessutom kommer att gå igenom en skilsmässa. För så ser det ju ut statistiskt. Och ändå kan man inte bara se skilsmässor som en stor olycka. Ibland är det ju helt rätt. Barn behöver inte alls bli traumatiserade. Jag har med en unge där som skryter våldsamt om att hon har två familjer och får två påskägg och är väldigt glad och munter över det. Och andra sörjer jättemycket. Ja. Andra gör det. Och försöker få ihop det här hela tiden och jobba på det. Vad tänker du när du hör det här? Jag tänker på att jag sysslar mycket med vardagen i mina böcker. Just det där att vardagen är ju allt detta. Det är frånvaro, närvaro, det är längtan. Och, som mina huvudpersoner i min bok, Tia, hon har ju till exempel här med relationer. Där hon Harry, då, som hon kommer hem till sin pappa och pratar av sig varje dag om Harry, som vad han har gjort i skolan och inte gjort. Det är därför boken heter Dagens Harry. Hon drar Dagens Harry för pappa varje dag. Och vad heter det? Hon kan inte begripa att hon kan tycka om någon som hon inte gillar. Och det där är ju... Men hon försöker också få ihop det så. Och det finns en sån här, nej, jag vill inte vara med Harry. Och jag längtar efter Harry. Mm. Hela den där spännvidden. Men försöker hon inte gifta ihop sin pappa också med en mamma? Jo, med sin kompis mamma. Mm. För hon tycker att två små familjer kan väl slå ihop sig. Mm. Och för att de hjälps åt att göra massa saker. De hjälps åt att fira jul och semester och sådana saker. Och jag har också tänkt på den här familjen som, alltså kärnfamiljen. Jag lever ju själv så extremt kärnfamiljigt i mitt liv. Men så många runt omkring mig gör det inte. Mm. Och där gör man inte det av olika skäl. Men om man lever i en kärnfamilj som, sådär, som är så kärnfamiljig som du säger. Och då är det ju många som upplever när de skiljer sig, Katarina, att man inte blir bjuden på samma sätt. Att man inte tas in i den där gamla eller kärnfamiljsgemenskapen. Men alla, alltså kärnfamilj, alla familjer upplever separation. Barnen växer upp och flyttar hemifrån. Och då sitter man där med en person som man kanske inte har pratat med på många år. Och då är det roligare att gå ut och träffa vänner själv. Så det behöver inte vara en tragedi liksom. Nej, inte en tragedi. Fast jag har en person i min bok. Men det kan finnas en känsla av att singlar lever sitt liv och kärnfamiljer sitt liv. Att det kan vara ganska uppdelat trots att vi är så vana vid det här idag. Jag har en person i min bok som löser det problemet genom att uppfinna en gummidocka man kan blåsa upp och ta med sig på fester, det vill säga på teater och bio. Kände du att du hamnade i ett sånt läge? Där? Nej, det måste jag säga. Det gjorde jag inte. För det handlar mycket om vad man har själv. Familjen kan ju också vara mycket isolerande. Ja. Om man har en kontrollerande partner som inte riktigt uppskattar det här, att man har väldigt mycket vänner och bekanta. Och så. Jag tycker att folk ska gå i terapi och reda ut sina liv och leva ihop så mycket de kan. Det är naturligtvis så föredra. Det kan jag med. Du menar att man skiljer sig för lätt? Ja, ibland så, jag kan tänka så att det är så svårt att leva ihop. Och det kräver faktiskt otroligt mycket jobb och faktiskt också en hel del intelligens. Och jag som då har levt tillsammans med mina barns pappa och min livskamrat länge, jag förhåller mig till de bekymmer vi får som problem. Hur ska vi lösa dem? Mm. Och där finns ju en mängd vägar att gå. Men jag förespråkar inte varken det ena eller det andra, men jag menar det finns också potential, tycker jag. Det finns en möjlighet att ta hjälp som kanske inte alla faktiskt tänker på att man ska göra. Precis. Jag tänker som lilla Tia i min bok som har förlorat sin mamma, hon löser ju det här saknaden genom att hon har ett samtal varje kväll med sin mamma i himlen och hon pratar med henne. Så hon gör sin mamma väldigt levande. Medan Peggy som då har en pappa som har dragit, han är total frånvaro. Och allt det där är ju någonting som vi behöver förhålla oss till. Men jag tänker, Katarina, det kanske är så här också att man borde
gå i terapi mycket tidigare än vad människor gör. Ja, precis. Jag menar, man kanske inte, sent, man kanske inte bara skiljer sig för lätt, man kanske gifter sig för lätt också. Va? Och börja med terapi. Om du blir, får se om du blir av någonting. Men sen kan man ju säga att det är inte, jag har 4 barn. Jag är otroligt lycklig över dem. De är det stora klippet. Liksom, va? Så jag skulle inte ha velat vara utan något äktenskap. För att, jag menar, det är andra saker som är viktiga också. Mm. Om man förändras, man ska ha stor tur om man lever precis parallella spår livet ut med samma person. Men kan du, det här som Susanna säger, att man kanske inte alltid ser att det här, nu har vi ett jätteproblem här, nu måste vi lösa det. Utan istället så ser man lösningen som att jag drar eller jag försöker att ta mig ur det här. Eller... Ja, jag kommer från en sån här tradition där man skiljer sig och gifter sig med samma person igen. Igen? Jaha, okej. Okay. Ja, det är de mognar och så tittar man tillbaka. Ja, men alltså... När man gillar kalas och sådär så kan det vara bra. Ja, jo, men alltså att man, det blev inte bättre med den andra. Liksom. Att man hittar tillbaka. Så jag menar, det finns ju alla varianter på att leva ihop och bestämma sig för att leva. De människor som sen lever... Ofta så statistiskt ser det ut så. Jag vet inte var du fick stoff till dina noveller. Att kvinnorna är de som tröttnar på att ta hand om en frisk make. Utan, vårda frisk man. Vårda frisk man heter det. Ja. Utan man bara tycker att det här är liksom ger mig ingenting. Alltså, jag tror nog att många skulle ha skilt sig. Alltså, statistiken skulle varit likadan för 50-100 år sedan om kvinnor hade haft möjlighet att skilja sig då. Men då kunde de ofta inte försörja sig själv. Men sen är det intressant att jämställda relationer håller ju också statistiskt längre. Exakt. Det är det så de gör. Så det finns ju någon slags hopp i så att... vill man fortsätta vara gift så får man dela på sysslan både ute och inne. Liksom. Mm. Har du tyckt utifrån de berättelserna så har jag skrivit att det här balansen mellan att ha ett eget liv och ett liv ihop, det är ju ofta där som balansgången är. Ofta, ja. Mm. Ja. Om jag har känt det. Ja, det kan jag nog säga att jag har känt. Mm. Att på något sätt så kan det bli så att man tänker, nu har jag faktiskt suttit av den här biten. Var någon som sa att det var som att sitta på fästning och föda levande ungar och sådär. Marianne, vad heter hon? Ja. Arnen? Nej. Nej, strunt i det. Men... man har gjort så, ägnat så mycket av sitt liv och sin småbarnstid kanske att stötta maken på olika sätt och sådär, och så är det nog många som har upplevt att nu är det min tur och så plötsligt, så det var aldrig riktigt meningen att du skulle leva ditt liv så att säga, va? Men jag klagar inte för egen del, ska jag inte påstå, sen kan man ju höra i Stockholm inte minst att man börjar dela upp det så mycket så att man kanske nästan inte ses, utan kvinnor går ut med sina väninnor och killar går ut med sina kompisar och så tar man hand, den andra är hemma och tar hand om barnen. Mm. Och så tappar man just det där tvåsamheten kanske, för att man har ett projekt med barnen men det där som vi hade från början. Mm. Men jag tror att det är väldigt bra det här att numera pappor tar hand om sina barn efter skilsmässa. Som de kanske aldrig har gjort under äktenskapet. Det gör Olli. Olli är en exemplarisk pappa i mina böcker. Han det förändrar hela tillvaron, hela samhället förändras. Ja, de kliver också. Både kliver fram och tar ett ansvar. Ja. Ja. Jag kallar mina Olli pappa som bor ensam med sin tia, han är en mammapappa. Mm. Han får göra allt det som två föräldrar egentligen ska göra. Han får hinna med allt. Och det är för Peggys mamma också. Hon är också en mammapappa. Så den här ensamstående föräldern är en mammapappa. Ja, det är en stor fråga och den kommer alltid vara. Så att man längtar efter något så blir det för svårt. Och så blir det ganska bra för många sen också. Ja, visst. Det behöver ju inte vara fel. Det står inte skrivet på Moses stentavlor att man måste ha exakt samma smak och samma partner hela livet. Det kanske olika får bli parter. Sista ordet faktiskt. För att vi hinner inte mer. Jag ska hinna berätta till imorgon så har jag den nya kvinnliga ärkebiskopen här som gäst. Det ska bli jättekul. Antje Jackelén kommer hit och det är en av de första intervjuerna, om jag har förstått saken rätt, ska bli jättespännande. Och Billy och Alba August kommer hit, far och dotter, det är ni. Och så ska vi tala med Egil Linge om, är det farligt att spela mycket dataspel och bli beroende? Det är ni, imorgon. This day to come.